Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaka igen med en ny video. Och då blir det en ny Dogge reagerar. Nu blir datorn igen som jag filmar med. För andra gången idag. Ja, men idag tänkte jag reagera på en video från Växjö, tänkte jag. Det har ni aldrig talat om. Att jag reagerar på en video från Växjö. Den heter här, Växjö, en stad i snabb förändring. Den kom året 2015-2017. Och den gjordes, videon står här nu, 02.14, 2.4.2017. Och han kommer visa upp lite i den videon hur det ser ut vid en stadsområde typ. Men nu kör vi. Den är ganska lång, så 8 minuter, nu kör vi. Den är inte lång, men den är ganska lång, nu kör vi. Ni kommer få se den, för jag kommer länka i beskrivningen, nu kör vi. Jag hoppas det inte blir copyright för att jag tittar här, men jag kommer länka den i beskrivningen så. En runt hur området järnvägsstationen. Vi kommer ifrån Söderleda. Kör vi in på differensgatan. Ja, där kommer en bild lite till videon. Smålandsmuseum. Här ser jag Växjösjön. Stängen vänster ner i rondellen järnvägsgatan. Det handlar såklart, tyvärr. Men den har 6 likes och en dislike. Och kanalen har 191 prenumeranter. Den heter Björn Karlsson. Blir det ses den. 15 februari 2017. Ni kommer nog inte höra musiken, tror jag inte. Men det är bra musik. Så det blir lite missmed. Och den pratar ingenting i videon. Och en lyft. Där finns det 2 lyftkranar. Som bygger till. För att det ska vara snyggt. Snyggt i veckan. Var fick jag snyggt ifrån? Ingen aning. Det var vinter den dagen. Gud vad fint det ser ut där. Det är väldigt ljust. Om ni hörde vad det var för ljus, var det ute i köket hos där pappa håller på nu och fixar in för middag. Ja. Och så, ja. Och jag hoppas inte att vi står klockan snart 11. Och herregud vad fint. Växjö är en fin stad. Ja. Ja. Det är någon som går. Men det är ingen som tittar på den här filmen. Det är helt sjukt faktiskt. I like this music. Jag gillar verkligen den musiken. Yes. Tråkigt, ni bara ser mig. Det är så tråkigt. Och sen får jag se det här. För mig blir det en rolig video när jag gör det. Men för er blir det tråkigt, ni bara ser mig. Ja. Nu fortsätter jag reagera till det. Ja. Växjö, en stad i snabb förändring. Nu är det nära Växjö nu. Ja. Och videon har gått 2 minuter och 20 sekunder. Jag kommer nog inte titta på hela videon, tror jag inte. Och den till lyftkran. Till snygg lyftkran. Lyftkran vet jag inte om det är snyggt. Men det är bra när man bygger, ja. Ni får kommentera om jag ska göra en video när jag reagerar på lyftkranar. Så här galna lyftkranar. Får ni kommentera det. Eller några andra konstiga lyftkranar. Eller farliga. Så. Ja, eller den snyggaste lyftkranar eller någonting, ingen vet. Ja, så ses vi i nästa video. Nej, jag ska bara. Vi ska inte avsluta. Nej. Nej, det tog ni fel. Det var fel. Jag ska inte avsluta än. Nej. Oh my god, det är så fint där. Alltså, det var ju på vintern. Vintern är ju fint. Men vädret, idag är det soligt och fint ut och igår var det snö. Det är ju helt sjukt, för jag filmade en video som igår när snön kom. Alltså det är otroligt fint i den videon. Den som gjorde, Björn Karlsson, du lyckades väldigt bra med videon. I like this. Du har gjort ett bra jobb. Väldigt bra jobb. Om du ser den videon, så tack för mig att göra en video. Och ni som är ute på Marie, sök upp Björn Karlsson. Så han får mer prenumeranter, för han har 191 prenumeranter och jag har inte prenumererat på honom. Jag ska göra det snart, så fan, för det där var en väldigt bra video. Jag borde göra det faktiskt. Jag ska göra det. Och hjälp honom att få 200 subscribers, det skulle vara helt sjukt. Ja. Alltså det, nu är vi nära domkyrkan, jag ser. Under den där bron med där tågen åker över. Ja, nära veckor. Och där är domkyrkan. Och där är något annat gult hus med röda tak.
Ja, det är ett annat rött hus. Ja. Och en lekpark fanns någonstans också i videon. Och det är röda huset. Så där ser det inte ut. Det gula huset som finns där nu som jag ser finns inte kvar. Det är annorlunda. För nu har de byggt något helt annat stort. Och så, där kommer en annan buss. Grön buss. Ja. Jag gillar verkligen den här musiken. Nu, den är avslappnande. Yes. Där kommer en annan grön buss. En till grön buss. Alltså jag gillar verkligen den här videon. Den är faktiskt bra. Så här, jag gillar verkligen roadtrip. Det är någonting med det. Ja. Det är någon som går. Det är någon som har en vad heter så? Som har grön så reflex någonting. Reflexjacka typ. Ja. Kom till om jag ska reagera till så här reflexbilder någon gång. Reflexjacka bilder. Ja. Och klockan är 11:10:50 nu när jag spelar in. 10:49 är den egentligen. Nu är den 10:50 typ nästan. Alltså nu är vi vid busshållplatsen. Yes. Alltså, jag gillar verkligen den här videon. Den är typ mysig på något sätt. Ja. Jag har också tittat på den här flera gånger. Den har 1698 visningar. Alltså. Ja, yes. Så är det. Mycket kända Mink videos. Och, men inte lika känt som min snuttedansvideo. Nej. Så är det. Ja, nu blir det lugnt igen. Jag tror jag är nöjd. Även om jag vill se mer så är jag nöjd ändå. Så det är ett sätt. Det tror jag inte jag. Jag tror jag är nöjd för att se det. Tack Björn Karlsson för att du gjorde den här videon. Det är helt otroligt fin video du har gjort. Om du ser den här videon så hoppas jag att du gör det. För jag säger bara positiva saker. För det finns inget negativt med det här. Det är bara roligt att se det här. Se hur Växjö ser ut och så. Ja, och nu kommer det tillbaka rälsen nästan där igen. Vid tågbanan och så. I Växjö. Ja. Ja, men ja, tack för den här videon Björn Karlsson. Gör flera sådana här videor i veckor, det skulle vara helt otroligt. Om jag nu inte, om jag har ju inte kollat din kanal så mycket så, ja. Men, ja. Så kommentera om jag ska ha flera sådana här videor när jag kollar igenom Växjö på videos. Kommentera det till mig. Så, och sen hittar ni videorna i beskrivningen. I beskrivningen. Yes, ni hörde rätt beskrivning. Bra. Ja. Ja men gilla, kommentera på det. Kommentera vad jag ska göra tills nästa video när jag reagerar på något. En video, bilder, jag vet inte vad, så ses vi i nästa video. Gilla, kommentera på det. Och dela, sen på din klocka missar ni aldrig nästa video. Men ha tillbaka det så ses vi då. Ha en tidig glad sommar nu och hej då. Ha det bra, hej då.